Hej allesammans, jag öppnade precis stora systern till det här och det är alltså Elfs 12 dagars adventskalender. Och om ni inte har missat det, kalendersäsongen är slut när som helst. Jag har öppnat årets mål som var 100 stycken adventskalendrar. Jag trodde aldrig att vi skulle nå dit, men nu börjar vi närma oss färdigt. Jag väntar på några stycken till innan det kommer en sammanfattning, but I am excited. Förra kalendern då, Elfkalendern, 24 luckor, var jättetrevlig. Absolut, och den här var inte alls dyr. Och av att titta på utsidan av den här så vet jag nu lite vad som är här i. But it's fine, låt oss öppna 12 luckors kalendern i alla fall. Elf finns i Sverige på Lyko, de har en egen hemsida och så. Men de har väldigt, väldigt begränsat utbud. Och sedan tidig höst eller sen sommar så har Elfs amerikanska hemsida börjat skicka till Sverige tullfritt. Det tar en stund, men du får hem det. Jag har haft lite problem med min leverans, men det var inte Elfs fel, vad jag vet. Nu öppnar vi, jag lägger den här ner på en gång. Lucka nummer ett. Det är en Wow Brow i Neutral Brown. Jag vill se hur färgen är. Ja, lite mörkare än mina bryn. Älskar inte färgade produkter som bryn, bronzer och sånt. Eller foundation eller whatever. För att det blir lite svårt, men det här är en ganska neutral färg som jag tror funkar för många. I den andra kalendern, jag spoilar lite nu från 24 luckor så jag kan nog inte låta bli den här. So sorry about that. Så fick jag också en brynpenna. Och jag har köpt lite andra saker från Elf som jag tänkte göra ett fullt ansikte på. Vill ni se det, let me know down below. För att jag sparade brynpennan bland annat ifrån förra kalendervideon. Och då tänker jag att jag kan testa bryngelén också då. Lucka nummer två. Där är det ett lipstick. Och vi har ett satinläppstift i Sugar Plum Free. Åh! Vilken höstläpp. Vilken jävla fin höstläpp. Den hade passat perfekt till det här. Älskar den här läppen. Vi fick den här typen av läppstift i förra också. Men jag är jätteglad att de har valt att inte ha exakt samma färger i och exakt samma utbud. För att då är det mycket, mycket lättare att... Alltså jag tror att det är väldigt många, om man älskar Elf till exempel, då är det nog många som köper båda kalendrarna. Så I'm not angry about that at all. Lucka nummer tre då. Där har vi en liten hudvårdsprodukt. Det fick vi också i förra. Det här är Holy Hydration Face Cream. Det fick vi som sagt i förra också. Jag tycker att den verkar väldigt nice. Jag har lagt undan den också för att spara ifall att ni vill att jag gör det fulla ansiktet med Elf. Så ska jag definitivt testa hudvården också som kom. Men jag behöver bara spara en. Sedan är det dags för lucka nummer fyra. Oh, vi fick en annan. Det här är deras bite size eyeshadow. Och det här är Berry Bad. Den här känner jag typ inte igen. Jag har köpt alla som fanns i Sverige, men de kanske har släppt nya färger. Den här är jättefin. Det ser ut som en riktigt fin berry palett. Jag måste dubbelkolla mot dem jag har. Men jättefint. De här finns att köpa på Lyko för typ en 50-lapp eller så. Super, superfina. Vad rolig mix hittills. Här nere har vi nummer fem. Jag gissar att det är pencil or a brush. It's a brush. Och det är samma brush som vi fick i 24an. Och det gör mig ingenting. Det här är en sån typ av pensel som jag älskar. Man kan både packa på skugga och blända. Den heter blending, men den är alltså platt men fluffig, om det säger det någonting. Och det är min favorit typ av ögonskuggpensel. Alltså jag har 1000 olika såna här varianter liksom. I love this. That's really nice. Halvvägs ska vi öppna nu då. I lucka nummer 6 så är det... Oh, den här har jag också. Den här fick vi också i en annan färg. Det här är Liquid Glitter Eyeshadow. Det här är most definitely en dupe på typ Stilas Glitter and Glow och sånt. Du vet, de här skimriga krämskuggorna. Älskar att jobba med, jag tycker de är jättetrevliga. Och jag har den här färgen också. Jag tror att jag har båda färgerna som jag fick, men de här är superfina. Jag har några tutorials uppe på kanalen tror jag, där jag använder de här, annars finns det på Instagram. Very nice. I sjuan så har vi, oh, I love this. Det här är så bra tänkt. Vi har fått en Luminous Putty Primer. Och jag pratade om i den andra att jag har putty primer. Har testat det, det finns på video. Men det här är alltså Luminous Putty Primer. Det är alltså en utsmoothande, utjämnande primer med lite lyster i sig. Jättekul, de har släppt jättemånga produkter i den här puttyformulan. Jag köpte hem bland annat putty bronzer och putty blush till videon om ni vill se dem. Men jätteroligt verkligen. Så Luminous Putty primer i full storlek också. Och där. Det är setting free igen. Gud, jag tror att den här var nästan bättre. De har tagit alla de bästa grejerna från den förra.
och lagt i den här. Det här är Makeup Mist och Set. Jag pratade om det i den andra videon. Ni behöver inte höra samma spil en gång till. Ni får titta på den andra videon om ni vill se det. Men jag har gått igenom många såna här genom åren. Och Elf är ett av de första riktigt prisvärda märkena som jag testade. Och den här är jättetrevlig, jättebra. Det finns, alltså mina absoluta favoriter är ju All Nighter från Urban Decay och så. Men jag tror att det här är en av mina favoritprisvärda. Och då menar jag verkligen prisvärda, för det är den verkligen. 9. Åh! Älskar! Vi har fått ett till sånt här läppbalsam, Ride or Die Lip Balm i Grapefruit Goals. Vi fick peach i någonting i 24an. Och det gör mig jätteglad, för jag tror verkligen genuint att det är stor chans att man köper båda kalendern om man verkligen älskar ett märke. Hade jag älskat ett märke typ som, typ, alltså jag vet inte, vilket märke som helst, och sett att det finns två och jag hade haft ekonomin för det, då hade jag absolut velat köpa båda. Så jätteglad, alltså verkligen genuint superglad över att det inte är samma färger eller dofter. We got some lip gloss. I love lip gloss. Vi har ett lip lacquer också i en annan färg. Det här är Fantasy. Och den här är så fin. Den här är nog finast av allihopa. Jag tycker att den här kalendern hade finast färger. Jag hade typ hellre, jag hade velat ta den här tror jag. Om jag hade fått välja. Peachy. Lite guldskimmer. Superfint gloss. Sen har vi då i 11 och 12 så är det en svamp först och främst. Och jag har redan kommit överens om att den här var supermjuk och härlig. Sparade den från förra också. Och i 12an så är det precis som den andra, det syns på luckan, franspiraren. Och det är ju en sån där grej som ni brukar verkligen uppskatta som utfyllnad. Att det är just en franspira och inte typ någonting annat skit. Jag måste typ säga, man ska inte riktigt jämföra tycker jag 24 och 12 luckors, för det brukar vara ganska stor prisskillnad och så. Men jag hade nog hellre valt den här, för att jag vill typ behålla allt det här. Det enda den andra kalendern som jag är så här, åh, jag önskar att den var här i, det är Makeup Melting Balmet. Det blev jag väldigt tänd på, men båda, eller egentligen alla tre accessoarerna, jättebra. Alltså jättebra. Älskar misten. Ska bli kul att testa lite utav hudvården. De här bite size paletterna är unbelievable. Alltså de här är så himla bra. Alltså jag älskar dem. Den gröna som heter någonting någonting jalapeno. Oh, den är så fin. Jag måste använda de här mer. Och som sagt, jag tror att jag har de här, men jag känner inte igen riktigt den här. Så jag får se om jag blir något klokare. Men allt annat också. Läppprodukterna, brynprodukterna, allting. Så himla trevlig kalender. Jag tycker verkligen att det här är, det här är en av de absolut bästa små kalendrarna. Och med små menar jag då 12 luckors kalendrarna. Och jag får jätteofta frågan, men hur hade du öppnat en 12 dagars? Jag tror att jag hade öppnat dem varannan dag i december. Och det tror jag är mer än tillräckligt. I vissa kalendrar så blir det nästan lite övermäktigt. Det är typ så här, vad ska jag göra med alla de här sakerna? Och för de tillfällena, och de som tycker så, så tycker jag definitivt att en 12 dagars är aktuellt. Jättefin kalender, supernöjd att jag köpte de här. Vad tyckte ni om den här kalendern? Vi börjar som sagt närma oss slutet. 101, whoop whoop. Men jag har beställt några till, hinner de komma innan jag, jag har satt ett datum i mitt huvud. Ni behöver inte veta än riktigt när det är. Det är min cut off date nu när vi har öppnat så himla många. Och de som inte har kommit då, de kommer inte öppna. Utan de som inte har kommit då, de skickar tillbaka eller skickar till någon av er. Så tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Kika på Elf 24 luckors kalender om du inte redan har gjort det. Prenumerera.